1265, skriv följande uttryck så enkelt som möjligt. Ska vi titta? A där. A. Så har vi 2. Genom A subtraherar med B. Subtraherar med A. B genom A. Så vet vi att B subtraherar med A kan vi skriva som negativ utanför. Sen har vi A. A därmed subtraherar med. B subtraherar med A är negativ. A subtraherar med B. Så vi kan använda den. Så vi 2 lika med då. Genom A subtraherar med B subtraherar med 1 genom negativ A subtraherar med B. Så att vi har negativ negativ, det blir positiv A subtraherar med B och därmed 1 A genom B. Så har vi 3 genom A subtraherar med B. Ska vi titta på B? A subtraherar med 10 genom A subtraherar med 5 subtraherar med A genom 5 subtraherar med A. Och 5 subtraherar med A kan vi omvandla till negativ A subtraherar med 5. Då gör vi det också. Så A subtraherar med 10 genom A subtraherar med 5. Så minus A genom negativ i parentes då. A subtraherar med 5 i parentes. Då har vi 2 negativ där. Så har vi A subtraherar med 10 genom A subtraherar med 5. Så vi kunna skriva lika med där också. Subtraherar med, jag adderar nu den här gången. Genom A subtraherar med 5. Så har vi 2 A subtraherar med 10 med A och A genom A subtraherar med 5. Som ni ser här, det har vi gemensam faktor, så är A subtraherar med 5. Vi lägger utanför parentesen, så att när vi multiplicerar in så får vi den här. Så är det A subtraherar med 5. Då blir det 1 där, så vi har bara 2. Ska vi titta på C. C, hoppas, annan penna där, C. Vad säger C? 2 genom x upphöjt till 2, så tar den 4, och där är med 1 genom 2x, så tar den x upphöjt till 4. Så den här, 2x, jag vill göra så att x upphöjt till 2 kommer, 2x så tar den med x upphöjt till 4, exakt samma som negativ x upphöjt till 2, så tar den här med 2x. Och sen finns det gemensamma faktor också. Så har vi negativ. Vad blir det? X. Så har vi x subtraherar med 2. Och den här, x upphöjt till 2 subtraherar med 4 är konjugat i omvänt. Så konjugat regeln omvänt så har vi x adderar med 4, x subtraherar med 2, förlåt, 2 subtraherar med 2. Så om vi skriver allting den här då är lika med, så har vi 2, sen x adderar med 2, x subtraherar med 2, adderar med 1 genom negativ 2x. Nej, det var fel. 1 genom den här nu, den här som jag har här. Negativ x. Så multiplicerar med x, subtraherar med 2 i parentes. Som ni ser, jag har mgn. Vår mgn är. Jag förkortar först. Jag förenklar först innan vi tar mgn. Så att det är lättare för oss sen.
Så har vi 2 fortfarande. X är där med 2. X är här med 2. Och den här, vi har negativ. Så vi har negativ där istället. 1 genom x. Och x är här med 2. Då har vi gemensamma mgn som vi ser. X finns där. X är där med 2 i parentes finns där. Det finns båda, så vi tar bara en gång. X subtraherar med 2. Okej? Det där. Jag kanske kunna sudda lite här. Så att det blir inte för mig alldeles för långt. Så har vi 2 multiplicerar med mgn, vår mgn. Så x. Där nu. X är där med 2. X. Subtraherar med 2. Sen har vi minus 1 multiplicerar med mgn då. Vad gör jag nu? Jo. Nej. Förläng inte. Det här är inte en ekvation. Det var fel. Förlåt mig, det är inte en ekvation. Min hjärna är, tänker att det är en ekvation. Vi ska förlänga. Vår mgn, skriver jag här. Mgn är x. X är där med 2. Och sen x är här med 2. Det är vår mgn. Så det betyder att jag förlänger den här med x. Med x också där. Och den här förlänger jag med x är där med 2. Och här. X är där med 2. Jag blev lite. Lite utanför vad jag tänker då. Och sen vi har negativ x är där med 2. Sen har vi x är där. Jag multiplicerar med x är där med 2. X är där med 2. Vad blir den och den då? Vi har 2x. Subtraherar med x. Subtraherar med 2. Genom x. Multiplicerar med x. Är där med 2. X. Subtraherar med 2. Är lika med. Den här blir x. Subtraherar med 2. Genom x. Multiplicerar med x. Är där med 2. X. Subtraherar med 2. Om jag grupperar den här blir 1, så har jag bara den här. X, och det blir med x är där med 2. Vad ser facit? Ja, det var det. Ska vi titta på det? Kan vi ta kanske svart på den här? Det. Ser det? 6a är där med 6 genom a upp till 2, så där är med 9. Är där med 4 genom 3, så där är med a. Så är 3, så där är med a, är exakt samma som negativ. A, så där är med 3. Okej. Så vi skriver den. Och sen har vi också den här. A är där a upp till 2. Så tar jag med 9 blir det a. Och där med 9. Och sen nej. Varför är där med 9? Förlåt för det. A. Och där med 3 menade jag. Och sen a så tar jag med 3 för den här. Okej, då tar vi. Förenklar vi lite. Så 6a är där med 6 genom a är där med 3. A subtraherar med 3. Det var den. Och sen har vi a där med 4 genom negativ a subtraherar med 3. Så har vi negativ där. Så har vi 6a är där med 6 genom a är där med 3. A subtraherar med 3. Subtraherar med 4 genom A subtraherar med 3.
Så vår MGN är A adder med 3. Finns där. Men också A adder subtraherar med 3. Subtraherar med 3. Så det betyder jag behöver inte göra någonting här. Jag är klart redan med den. Men här måste jag förlänga med A adder med 3. A adder med 3. I parentes multiplicerar jag. Så har jag 6a. Adder med 6. Och sen vi har negativ 4a. Och sen subtraherar vi med 12. Genom. A adder med 3. A subtraherar med 3. Så har jag 2a. Det blir 2a. Subtraherar med 6. Genom. A adder med 3. A subtraherar med 3. Och sen. Den här kan vi. Faktorisera. Det är 2 som är gemensam faktor. Det är A subtraherar med 3. Genom. A adder med 3. A subtraherar med 3. Den här blir 1. Så har jag 2. Genom A adder med 3. Ja, det var rätt.